Okej, då sätter vi igång med dagens Jamboard. Så börja med lite grann om partiella derivator. Ska bara få fram min platta här. Som ni kanske har märkt så tar jag lite då och då ett exakt citat ur en mattebok och försöker att lista ut vad det kan betyda. Och jag försöker analysera syntax, semantik och typer. Och här har vi då ett sådant exempel. Nu är det inte samma lärobok som vi haft flera gånger innan, utan en annan, MacLean från 1986, där den då just i det här fallet definierar det de kallas för partiella derivator. Det står partial derivative här någonstans en bit ner. Så vi hade förra gången derivator av funktioner av ett argument och nu är det en funktion här av två argument, x och y. Och först och främst så finns det en hel del notation som introduceras och jag tänkte att vi skulle försöka sätta typer på en del av de här komponenterna. Så först så står det då att f tar ett argument som ett par av x och y. Så då verkar det som att vårt f här nere ska ha typen r kryss r till r. Alltså den tar ett par av heltal, eller ett par av reella tal och ger ett reellt tal. Nu så står det lite mer specifik typ här. Om ni ser att det står par xy i någon öppen mängd u i det här kartesiska xy-planet. Så det kartesiska xy-planet kan man väl hävda är r kryss r. Och i det här fallet så har man då u som är någon slags delmängd av det kartesiska planet. Så vi kan väl skriva in det också. Se att det finns ett u som är en delmängd av r kryss r. Och då kan vi säga att typen här på f, om man vill vara mer specifik, är egentligen då u till r. Okej, det var f. Eftersom punkterna x och y ligger i den här mängden u så är då både x och y av typen reella tal. De är mer begränsade än så för de måste tillhöra den här mängden u. Det kanske är en cirkelskiva någonstans eller det kan vara hela mängden också. Okej, så partialderivata här då står det att if one holds y fixed, om man håller en variabel still, det där var inte vad jag hade tänkt att göra, utan så här. Om man håller en variabel stilla så kommer z som de har skrivit som definierat här som är f av x och y, så är det bara en funktion av x. Så här har de på något sätt under ett ögonblick sagt att vi har en lokal funktion z som bara beror på y för att vi har fixerat x. Så att om man så vill så skulle man kunna säga att lokalt här, vi kan kalla det z med ett understrykningsstreck eller något sånt, så är z en funktion av bara ett r. Det där. I alla fall, den här partiella derivatan med avseende på x definieras som det här nedre uttrycket då. Och här är det lite lurigt. Vi har först ett uttryck som är använder de här krulliga d:na eller derivata del brukar man uttala det. Så att vi har alltså del z del x. Och om man läser ut hela raden så ser man att det här verkar vara ett reellt tal. Så att den här har typen r. Sen ser man att man använder den här namnet f i nästa del. Men man har både satt ett litet prim på det och så ett litet suffix, ett litet subskript x. Och det är lite lurigt här, för här använder vi alltså
x på två ställen i det här uttrycket. Och i ena fallet, det första x:et, det som är ett subskript till f, det är bara en symbol som förklarar i vilken riktning vi deriverar. Så f'x säger i det här fallet då att vi kommer att bara ändra på variabeln x när vi kollar derivatan och håller y konstant. Medan det andra x:et, det står verkligen för ett riktigt värde, alltså punkten 3,5 eller något sånt om x är 3 och y är 5. Så att om vi nu vill skriva ut här så kan vi säga att f prim x, det är en funktion av samma typ som f. Så att den här som vi pratade om förra gången, att derivering normalt sett tar en funktion till en funktion. Och inte bara det, den tar en funktion av en viss typ till en funktion av samma typ. Så att de här lilla fnutten ovanför och x:et nedanför, de är alltså en operator som omvandlar en funktion till en funktion och båda funktionerna har samma typ. Kanske lite svårt att hålla isär de här grejerna så jag ritar lite streck emellan. Så. Okej, okay, så vad har vi mer för variabler eller uttryck? Ja, vi har ett argument till funktionen lim. Så vi har ett stort uttryck här som vi, eller ja, inte så stort, men det är ett uttryck i alla fall som vi använder lim på. Och som vi pratade om förra föreläsningen så är lim tar egentligen en punkt där man vill hitta gränsvärdet och en funktion som man vill hitta gränsvärdet av. Och det kommer vi att, för att kunna få plats nu när vi har fyllt den här med slides, kommer vi att ta och expandera det på nästa slide. Men själva uttrycket i alla fall, om jag ringar in det, jag kan väl säga att det här uttrycket är tänkt att vara ett reellt tal. Vilket gör att funktionen som lim ska söka gränsvärdet till, om man tar med f där då, den funktionen har typ r till r. Vilket gör att det är samma lim som vi använde förra föreläsningen. Det är inte någon speciell lim för tvådimensionella variabler eller tvådimensionella funktioner. Det är samma lim, det är bara att uttrycket vi använder i det är lite mer komplicerat. Det vi kallade psi förra gången. Okej, här har jag då börjat ett steg till att försöka definiera. Och nu minns jag sa att den här symbolen prim och x, det är den symbolen som tar en funktion f till sin derivata i x-riktningen. Och den är lite svår att skriva ut separat och därför kallar jag den istället för d1. Så d1 här nere, eller rättare sagt d1 av f, det är samma sak, jag kanske kan ringa in det så det syns och sitter kvar. D1 av f är samma sak som f'x. Det vill säga funktionen som om man ger den ett par x och y ska ha ett värde som är lutningen i x-led av den här funktionen. Alltså man kan ju se en funktion från två variabler som en yta. Man tänker sig x och y-planet är ett bord eller skrivbord eller motsvarande och f talar om hur högt ovanför skrivbordet som man har den här ytan. Så det är någon slags yta och man kan titta på dess lutning i x-led och dess lutning i y-led. I alla fall, här har jag då gått ner ett snäpp och sagt att vi behöver precis på samma sätt som det deriverade med vanlig funktion från R till R, nu när vi har en tvådimensionell funktion, så vill vi hitta någon slags hjälpfunktion. Jag kallar den psi 1 här. Vi hade bara psi förra gången. Så den funktionen som vi använder här och tar gränsvärdet av i 0, den funktionen kallar jag psi 1. Och om man då försöker se efter vad vi har för argument i den, så har jag först f som har typen u till r.
Sen har jag ett par, xy, som är av typen u. Som var den här delmängden av det kartesiska planet. Och slutligen så har jag ett sista argument, vilket är ett positivt tal h, som sen ska komma nära men inte exakt till noll. Och i slutändan så får jag tillbaka ett vanligt reellt tal. Så att psi 1 har en lite komplicerad typ. Den tar 1, 2, 3 argument och returnerar ett svar. Men den är inte särskilt komplicerad att definiera. Vi har dess definition här i matteboksitatet. Jag har skrivit ut det explicit här. Så att psi 1 av f och ett par xy är fortfarande en funktion som behöver ett värde i r plus, vilket vi kallar för h. Och sen har jag brutit ut 1 genom h framför parentesen. Men annars är det precis samma uttryck här som vi hade här. Och notera, precis som det stod i texten, y är oförändrat här. Faktum är att x är också oförändrat. Men funktionen anropas på x plus h. Det är bara h som ändras. Så när vi, alltså det som lim får som argument, den funktionen, den har bara h som argument. F, x och y är helt stilla. Och det är bara h som varierar. I alla fall, om man nu kombinerar de här och kollar vilken typ man får för hela D1, så ser vi att den tar en funktion f, som då är u till l, r, mer generellt r2 till r. Och sen tar den ett par, vilket är ett värde i r2, och så ger den ett värde, ett reellt tal. Så vi kan se igen då att d1 och faktiskt samma sak för d2 har typen r2 till r till r2 till r. Alltså den tar en tvåargumentsfunktion och den returnerar en tvåargumentsfunktion. Derivatan är på något sätt global. Vi räknar ut en hel funktion given en hel funktion. Sen normalt sett använder man den i separata punkter. Och jag har inte definierat d2, men som ni kan gissa är definitionen av d2 snarlik definitionen av d1. Det enda som ändras är att psi 1 byts ut mot psi 2. Och om ni kollar, vilket inte fanns i mattecitatet här, om ni kollar vad det står för definition här nere, så det har ändrat är egentligen bara det här paret. Så i det här fallet så är x och x helt oförändrat uttryck, medan vi ökar på y med ett h, respektive har y kvar där. Så då är det alltså derivatan i y-riktningen som vi beräknar. Men det är som ni kan tänka er, egenskaperna hos funktion psi 1 och psi 2 är väldigt snarlika. Så har vi definierat den ena så har vi typ definierat den andra också. Men som vanligt så har vi då samma lim som förut. Och den tar som argument en envariabel funktion. Och den envariabel funktionen har bara h som varierande parameter. Alla andra saker, f, x och y, är konstanta. Okej, så sammanfattningsvis har vi då typat D1 och D2. Jag har skrivit med annan syntax här. Istället för R-kvadrat så skrev jag R kartesisk produkt R på båda ställena. Men det är alltså tänkt vara samma sak. Så den kartesiska produkten av två mängder är mängden av par av värden där det första kommer från den första typen och det andra kommer från den andra typen. Och här så sammanfattar jag också lite grann av den notation som används på olika ställen. Så den här operatorn som vi kallar för D1, den skrivs ofta del del x. Alltså ett krulligt D och så ett krulligt D där nere med ett x. Och så har den liksom ett litet hål. Den förväntar sig ett argument här som är en funktion då. Och ja, där uppe i den gula rutan så ser ni också en annan notation för den. Men i den första röda så ser man här exemplet på del del x. Motsvarande del del y är då derivering med avseende på y-koordinaten här. Men det här förutsätter
att användningen av x och y här förutsätter att funktionen som man applicerade på faktiskt är definierad med namnet x och namnet y. Så som det står i den här lilla rutan, matching by name. Det här är alltså lite syntaktiskt, inte så semantisk definition. För om det råkar vara så att min funktion f är definierad med a och b som parametrar, så strikt sett vet vi inte riktigt hur vi ska göra då. Eller så kan man hävda att derivatan med avseende på x, ja den har a och b som variabler, så den varierar inte med x och därför är derivatan 0. Så man får vara lite försiktig här när man gör sådana här matching by name. Och därför har jag försökt i kursen huvudsakligen att använda mig av motsvarande då, matching by place. Så att när det står D1 här så menar jag med ettan det första argumentet till F. Oberoende om den kallas för X eller Y eller A eller B eller Z. Och med tvåan på D2 så menar jag det andra argumentet till F. Så det är tänkt att vara en notation som är lite mer tålig när det gäller namnbyten. Och det är det att man, om man inte har det så får man vara lite extra försiktig med scope-reglerna. Alltså vilket, vad är X? Vad är det som heter X och inte? En annan aspekt, det är den här skillnaden mellan ett uttryck, och det här står lite mer om också i början på kapitel 3, ni kan läsa i boken. Vi har ett uttryck, rött inringat här uppe. Det har kommit precis utanför skärmen, men uttrycket Z, jag kan skriva in det igen. Z var definierat som f av x och y. Så när de skriver del z del x så betyder ju det del f del x och sen applicerar de på paret x och y. Och det, ja, så att som jag har ringat in eller markerat här, det här uttrycket är ett reellt tal. Medan det gula inringade uttrycket f'x, det är verkligen en funktion och det blir ett reellt tal bara när det appliceras på ett par. Så det jag har sagt här är att man måste vara försiktig med skillnaden ibland mellan uttryck och funktioner. Ja, och då som sagt, om jag applicerar den här operatorn del del x på f så får jag en funktion ut. Och den funktionen sen, det här är r-kvadrat här, fylls på med ett argument x, y. Ja. Då har vi kommit till en liten brytpunkt, så då ska jag passa på att trycka stopp och sen start. Men jag kan också fråga om det är några frågor på det här som har kommit hittills.